Hejsan! Jag kom på en liten detalj till. Det som vi precis har gjort, vårt fantastiska spel, det är ju det spelet som ska lämnas in också. Just nu så är filstorleken för det här spelet ganska stort. Det finns ett mycket enkelt sätt att göra spelet väldigt mycket mindre. Jag tänkte jag skulle visa hur vi gör. Här har vi spelet och det första jag gör är att stänga Unity och stänga kodeditorn. Jag vill inte ha det där igång så nu är Unity avstängt och kodeditorn är avstängd. Jag kan nämligen ta bort en mapp här i. För att göra det där så tar jag och börjar med att fega ur lite grann. Jag har Windows så om jag högerklickar och säger att jag vill sippa ihop den här, om du har en mapp så heter det komprimera istället. Jag komprimerar mappen så att jag har en kopia av min inlämning till att börja med. Om vi tittar på den här kopian så ser vi att kopian klockar in på 48 och en halv megabyte. Inte fruktansvärt farligt men det där kan vi åtgärda. Jag tar och öppnar min spelmapp där jag har mitt projekt. Här finns alla filer som rör spelet. Bland alla dessa filer så finns det en mapp som heter Library. Den där innehåller saker som kommer att autogenereras. Så jag tar helt sonika och delitar den där mappen. Så hela mappen Libraries tar jag och deletar. Nu ska vi se här. Den här filen var den som vi hade först. Eh, före var den? Det var den vi hade före. Jag gör nu en ny zip-fil av min mapp där jag inte har någon library-mapp. Jag tar och gör en zip-fil av den här mappen på samma sätt. Hur stor blev då den här filen, den här zip-filen? Ja. Vi minskade ner storleken ner till 2,5 megabyte. Det var ju en brutal skillnad i filstorlek. Men nu har vi ju faktiskt från vårt projekt tagit bort Library-mappen. Så vad händer då när vi försöker att starta vårt spel igen? Proof-of-concept. Här ligger mitt spel. Jag har den på desktopen. Det här är det spelet som ligger här. Det spelet där jag tog bort Library-mappen nu. Vi startar igång det där spelet, Klicka på mappen i, eller klicka på projektet i Unity-hubben, projektet drar igång. I vanlig ordning så tar det en liten stund att starta projektet. Om man har tagit bort Library mappen så tar det lite extra tid faktiskt att starta spelet. Anledningen till det är att det ligger en del filer i Library mappen som vi faktiskt behöver och återskapa när vi kör Unity. Men som ni ser spelet startade igång men var är alla grejer? Vi har en untitled här. Inga konstigheter, jag går in under scenes och väljer min scen Rollebol. Jag kan nu spela rollboll precis som förut och eh, vi kan väl ta och eh, spela igång spelet eller starta igång spelet. Ja, som synes. Spelet fungerar precis som förut och inga ändringar har inträffat. Spelet är precis som det var förut. Enda skillnaden är att storleken på mitt spel har minskat avsevärt. När du lämnar in saker i den här kursen, så gör gärna på det här sättet. Före du sätter igång gör en zip-fil så har du en livlina om någonting mot förmodan skulle gå fel om du skulle ta bort någonting som du inte borde ha tagit bort. Sen när du har gjort din livlina då kan du ta bort library mappen. Sedan gör du en zip-fil och det är den zip-filen du lämnar in helt enkelt. Kommer att funka strålande, trust me. Ha en trevlig afton eller dag eller vad nu klockan är när du tittar på det här. Hej så gott!